får 20% i sina jävla del. Det är nästan där. Då är man fast i kläder. Men på din... Håller du till åt andra hållet? Om vi tar och bygger katsan så åker jag till grustaget och hämtar en släppkärga. Fan vad pengar måste... Jag tror att det är någon som är... kommer till Minsk. Alla de här resorna vi gör, det är olika skogsbord. Va? Va? Privet! Jaha, då har vi kommit fram till Minsk. Och det här är Minsk centralstation. Vi ska åka med en guidad tur nu. Nu ska vi åka med den där bussen, turistbussen, på en guidad tur runt stan.
The population of Minsk is 1,750,000 people. The population of Belarus is about 10 million people. Now we are, because white is always associated, we had a lot of monuments to Lenin everywhere, in every village, town, city, but after the collapse of the Soviet Union, most of the monuments were ruined. They decided to, were removed. They Gentlemen, now we are driving along the main street. This is Independence and it's next. So, gentlemen, when we lived in the Tsarist Russia before 1917, flat, I can sell it, I can give it as a gift, a present to someone, and so on and so forth. So, in front of us, the yellow building with columns is our Physical Culture Academy. This is where our sportsmen are trained. This is one of the few buildings that survived during the years of the Second World War. And this is Philharmonic. Underground run 2 floors, 2 more floors, and 25 million books under the area, 19 million books, and more than 1,000 people here. Construction, but because of the inflation, they lost a lot of money, and they don't have enough money to finish up the construction now. The problem. Nu har vi lämnat vår trevliga guide och har kommit till Hotel Planeta, där vi ska äta. Nu har vi fiffigt rimmat. Först så ska vi bo. Va? Är ni på väg upp? Vi tänkte ner växla. Ja, vi syns där uppe sen. Lånens bor på 1118. 11 våningen 18. 11 våningen? Japp. Och här bor vi. En liten mugg. Och där är jag. Och här är Bernt. Sitter och räknar pengar. TV, telefon, spegel. I vilken bunt vill du ha? 66,250 eller 70? 66,250 låter ju bättre. Då har man ju lite växel. Ja, men då har man ju växel. Ja, men vad fan, då är mindre pengar. Så att den största bunten blir skyldig lite. Så enkelt är det. 66,250. Det var inget stort här. Mycket blir skyldig då, ja. Utsikten var ingen vidare heller. Men nu ska vi gå upp och käka högst upp. 12:e våningen. Nu lämnar vi vårt Hotel Planeta. Yasinisa Planeta. Och så har vi då en känd pelare där borta. Men vi ska knalla ner till stan. Det är bra. Kliv på dig. Det här? Ja.
här. Ja, tyck till. Skärvor och träsipers. Det var samma spårvagn hörde du, så vi åkte hit. Det var vet du igen. Jag ser den igen, vad är det säkra med? Det är brutande trasig. Att vi skulle äta. Vi har ingen mat som har det kvar.
var det kartan där bakom så är det med hela tiden. Ettan igen. Ja, dit skulle vi åka i alla fall. Men det verkar inte vara någon hållplats här. Ja, de där. Ja, det stannar. Пожалуйста, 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 пожалуйста
har vi vårt hotell som vi ska gå till. Planeten. Hotellplaneten. Under trean, här har vi varit förut, för 6 år sedan. Jaha, vi tror att det här är en affär. Vi ska pröva gå och handla här. Där är affären. Nu, där ska vi gå in och handla. Vi befinner oss där nere. På trean. Nu ska vi åka tunnelbanan. Är det
lycka till. Kom inte längre. Buss på linje 64. Och där nere har vi centralstationen. Ja, det är här det står. Eller där ute. Eller det är det så här. Ja. Det är vägcirkeln. Det här är ungefär 11-12 kronor jag har i handen just nu. Eller hur? Det räcker inte till en öl ens en gång. I Sverige. Ja, nu har vi åkt en bit, men vi har nog åkt fel. Framme vid spårvägsslingan vid stationen. Och där borta ser vi våra tåg som ska gå till Vilnius om en stund. Nu är vi på väg till Champagne och Vilnius. Jag har fått en jämn, han har fått en jämn. Ja, han ser. Sen
Vi sitter här och har det trevligt på tåget till Vilnius. Vi kommer inte ha på televerket. Köpman och nu har vi kommit in i Litauen. Det var gränsstationen, litauiska gränsstationen. Så där ja, nu har vi kommit till Vilnius. Så jävla tror jag. Och femman står inne, vad bra. Då är det direkt till femman. Ja, jag var letat efter vykort. Det fanns inget. Det var... Nu har vi tagit oss till järnvägsstationen. Nu har vi kommit till Kaunas. Och där lämnar vi Lorenz i Kaunas. Det var väl ingen fara, vi hann ju precis. Om vi inte hade bett den att stanna så hade han... Nu är vi framme vid flygplatsen i Kaunas.